Och det är viktigt att förstå att det egentliga, verkliga grundproblemet är inte viruset. Det verkliga problemet är att alla industrier, alla banker, storföretagen är ägt av en liten parasitär klick på samhällets topp, de rika borgarklassen, och de drivs i deras intresse. Och staten går deras ärenden. Och därför är det inga länder som har ägnat den senaste månaden åt att ställa om hela samhället för att hjälpa vården, vilket hade varit nödvändigt. Om vi ägde ekonomin gemensamt, under arbetarnas demokratiska kontroll, då skulle vi kunna planera samhället, produktionen, efter människors behov. Vi hade kunnat ställa om industrin på alla arbetsplatser till att producera skyddsutrustning. Vi hade kunnat garantera att inte bara arbetarna i vården och omsorgen, arbetarna på varenda arbetsplats hade skyddsutrustning. Kunnat begränsa smittans spridning i samhället väldigt, väldigt effektivt. Vi hade dessutom också kunnat samla all den kunskap som finns i samhället, spridda över olika läkemedelsföretag världen över, som just nu gärna vill få patentet på den här det här vaccinet som man så småningom kommer att komma på. Kan jag samla den kunskapen för att så snabbt som möjligt kunna ta fram ett bra vaccin på ett säkert sätt. Istället så arbetar just nu varje land för att sko sig på de andras bekostnad. Det är ju verkligen sorgligt att se hur man försöker sno skyddsutrustning från varandra i olika länder i världen som stoppar olika leveranser från varandra. Donald Trump har till och med försökt garantera att vaccinet ska inte produceras i något annat land först, före det produceras i USA, antagligen på grund av att stärka hans personliga prestige eller någonting. Och i varje land sen i sin tur gäller då varje företag på sig för att säkra just den lilla parasitära klickens intressen och vinster. Och det här riskerar att kosta miljoner människor livet världen över. Men det är också så att utan arbetare, utan arbetarklassen, skulle inte kapitalisternas alla rikedomar vara värda ett skvatt. Det ringer inte en enda telefon. Det kör inte en enda buss. Det är inte en enda patient som botas. Det är inte en enda glödlampa som lyser. Utan att arbetarklassen godkänner det. Och det här är en enorm styrka. Och vi måste använda det.